Hej, filmar jag? Tjena YouTube, där är jag Jonte535 här och jag ska göra min musical. Basis från Sweden, nu rullar vi videon. Nu kör vi! Och just det, här har vi 513 mot Månkarbo. Jajamensan, nu är vi här i Östervåla. Östervåla, det är en liten ort i Heby kommun. Och vad finns i Östervåla? Det finns brandbilar som har blåljus på. Ja! Det var mer finns i Östervåla, det finns A-lagare som brukar sitta där. De brukar sitta där? De brukar sitta A-lagare där och dricka öl och röka på. Ja! Och så har vi Hemköp. Hemköp. Och vad mer finns det inte? Ja, det finns Coop och Elon och Sala Sparbank. Sala Sparbank har vi där. Ja. Och där har vi Coop. Ja, där har vi Coop. Och längre bort har vi Systembolaget. Ja. Systembolaget. Och vill ni fixa fötter har ni Fothälsan där. Fothälsan där? Ja. Och vill ni så här ha saker för små barn har du den här. Ja, ja de där ja. Och behöver du handla mat till exempel så har du kort där, ja. Eller Hemköp. Coop Konsum eller Hemköp. Och vill du äta pizza och kebab så kan du gå till Måla Pizzeria som finns där. Måla Pizzeria? Ja, precis. Där finns stolar, ja det är det. Där har vi Måla Pizza. Måla Pizza? Ja. Och vill du bli full så kan du gå på Systembolaget som finns längre bort. Finns längre bort? Ja, Systembolaget. Ja. Och Östervåla är ganska, som sagt en fin liten ort för att de har det här är ju en ort som är känd för ståltillverkning. Ja. Och ja, det är väl typ det vad jag vet om Östervåla och så. Ja. Kan du träffa på alkoholisterna här om de är nu hänger lite då och då? Lite då och då. Sitta på, vi ska visa hela torget. Hela torget. De brukar sitta och dricka öl. Ja. Så håll utkik, vi kommer dit. Ja, väldigt regnigt också idag. Ja, det är lite bättre väder idag i Östervåla. Ja. Här brukar det sitta A-lagare. Ja, A-lagare. Om det är fint väder ute så akta er för dem. Ja. Men jag här då, jag är ingen A-lagare. Jag är en vanlig enköpingsbo. Ja, jag är västeråsare här. Ja. Och har vi Elon där också som ni kanske ser. Elon. Om du köper typ elektronik eller sånt möjligt. Ja. Sen, det är ju typ det du kan göra i Östervåla. Ja. Så att, jag får önska en fortsatt trevlig dag. Så att, så var det med det. Tjena, tjena. Bye bye. Bye bye.